Hej och välkommen till oss, familjen Lindbom, och en ny vlogg. Vad händer idag, om någon tror? Ja! Vad händer då? Hon som skriker i bakgrunden, hon ska få ett namn. Hon ska döpas idag. Hon har ett namn. Ja, men officiellt vill jag säga. Döpas idag. Ja, det är dop. För Sella. Och det är hennes påhitt. Ja. Inte mitt. Jag döper egentligen inte. Jag tycker inte man behöver det. Men det är hennes idé att man ska göra, så då får vi väl göra det då. Ja. Så att, ja precis, vi ska döpa idag. Så vi ska iväg till kyrkan snart. Ja, vi har hoppat in i duschen och vi ska hålla på och vispa lite grädde och åka iväg med kakorna. Eller bakelsen höll också. Ja, precis. Jag bakade igår utav helvete. Eller min mamma bakade igår. Ja. Jag vispade. Jag var jätteduktig. Mm. Jätteduktig på att vispa med handen. Så. Jag skulle hjälpa till att baka, men vi var ju nere på sjukhuset igen. Ja. Med fröken. Så jag kom hem igår medan de höll på. Ja. Så vi ska bara göra klart det sista och så ska vi åka iväg till kyrkan så. Mm. Så häng med. Häng med, då drar vi dit. Så, då har vi gjort oss klara. Nu ska vi åka iväg. Nu är klockan 8:15. Hej. Hej då, hej. Hej. Hej, hej. Nej, vi känner inte farmor. Vi ska till kyrkan nu. Så att nu drar vi till kyrkan och ställer i ordning det sista där borta. Mm. Så nu drar vi. Och nu ska vi ta och dra igång det här dopet. Så att nu kör vi alldeles snart. Vi väntar in de sista gästerna bara. Så drar vi igång dopet. Att döpa ett barn är att lämna dem. Det är det som vi kallar Gud också. Det är det som är dopet. Namnen, det har hon ju ändå. Och hon har ju en hög. Zelda, Jeanette, Eva, Kristin. Visst fick jag till det nu, Emil? Vad bra. Känns skönt att man har några hjärnceller kvar. Så nu får ni komma fram med huvudpersonen. Varsågod. Och ni också som fattar. Så ska mamma få be med dem. Fasthet och lugn. Hjälp oss att ge din kärlek vidare till det barn som vi har fått ansvar för. I Jesu namn. Amen. Zelda, Jeanette, Eva, Kristin. Jag döper dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Hej. Ja, precis. Ja, gott folk. Ja. Och sen får den som vill åka. Yes! Nej, jag vet inte om det är så här. Den som vill åka sen efteråt. Vi börjar med det här bästa inslagna paketet här då. Det var jag. Ja. Och
Mina vänner dinosaurien har vi fått utav Johan och Jenny. Och Hampus och Hugo. Du behöver inte läsa så. Du kan läsa hela boken nu. Gammelfarmor och gammelfarfar. Ja. Är det från mina föräldrar då? Ja. Nej. Jag tänkte att min mor och morfar, de är så ung. De gick inte på den. De hör inte så. Nej, just det. Nej. Och här har vi fått ett fjärrpapper. Precis. Fattiga människor behöver strumpor. Jag sätter oss på byxor. Och en fin liten klänning. Tror du passar dig kanske? Nej, jag tror att jag hämtar lite för liten. Fast det är ju faktiskt att vi går där och visar magen lite grann. Precis. Det här var för ner, va? Ja. Jaha. Kanske ska jag öppna kortet först. Kanske vi ska göra det. På dopdagen. Välkommen du lilla. Ja, du kan ju läsa om du ska ta av dyslexi. Välkommen du lilla. Önskar dig all lycka och välgång. Stort grattis. Önskar Jimmy och Theo. Ja. Får du öppna sen då? Jaha, okej. Okay. Va? Titta! Nu kan du ställa på en bok. Nu är jag sitter där. Jag är bara lärarna lite om det. Jag är inte om du vill göra det. Det får ju vara när vi har till ett paket. Ja, där var den. Jag satt och letade efter den. Hon har fått en liten mugg. Och så står det på baksidan. Och så står det på baksidan. Lördagen 2017-08-12 kom prinsessan Zelda. Och så står det vitt, längd och klockslag. Ja. Och här är ett till litet kort. Måste jag kolla på vår kamera samtidigt här? Gud, det är viktigt där. På dopdagen. Ett litet näpet flickebarn har anlänt till vår värld. Här önskas hon all lycka och glädje på sin färd. Varma lyckönskningar för riktigt och saga. Med mina andra bar på.
Men dina. Ja, Britt Marie, du har kommit på mig. Det var ju dåligt på flaskan. Ja, det är mina barnbarn. Ja, det är mina barnbarn. Det finns... Snabb. Wow. Och här är ett till litet kort. Med bästa lyckönskningar om en ljus och fin framtid. Önskar Barbro Kent. Och en fin liten läggning till. Tack så mycket. Får du åka nu? Nu får du åka om du vill. Hemma igen. Ja. Gått i grisen där. Va? Ja, jag kommer hem. Nu är dopet över. Ja, skönt. Ja. Lippe vi redan med. Nu plockar ordning här. Prästen var ju jättesnäll med mig hela dopet som vi säkert hörde. Om det materialet kommer med. Jag vet inte vad som kommer med riktigt än. Det märker vi sen. Ja. Men Anton och Sofie Arhult kommer förbi och hälsar på i alla fall. Ja. För att de valde att stanna kvar en stund. Jag frågade om de ville stanna på, för jag inte hunnit prata med dem. Nej, precis. Vi hade så mycket annat att göra. Ja. Mm. Så, och sen ska ni få se lite grann vad vi fick och sådär. Lite bättre. Ja. Så att nu ska vi sätta oss och fika med dem en stund här och prata lite och sådär. Ja. Så ses vi sen. Mm. Ja, gott folk. Nu är... Vi trötta i huvudet. Ja. Anton och Sofia precis åkt hem. Mm. Vart här några timmar så att du surrar lite. Alltid lika trevligt. Ja, nu ska du få se vad vi har fått. Ja, vad kan vi ändå få? Kom, ska du få se. Häng på. Nu går vi ut i vårt vardagsrum. Och du kommer med. Ja, här kommer fru. Med barn. Ja. Här ligger grejerna som vi har fått då, då. Där. Och där ligger den. Och där ligger den. Nej, en grej har vi glömt. Den är kvar i köket. Här har vi en bok. Ja. Vad är det för Mina bok, vänner är dinosaurierna. Mm. Vad är det för bok då? En bok där man kan skriva i sina egna namn faktiskt. Ja, man väljer helt enkelt tre namn. Ett namn på huvudinnehavaren, som är då Zelda Lindbom. I detta fall så var det tre vänner. Ja. Och då har vi här. Zelda Lindbom. Ifrån Ånge. Mm. Och så har vi... Träffade hon sina vänner då? Ja, på gården mötte hon sina vänner Vincent, Hampus och Hugo. Ja. Så här kan man fylla i alltså, eget när man beställer boken. Precis, fyller man i eget namn bara. Ja, så det ska bli spännande att läsa den då. Ja. Så att, den fick vi ut av min bror då och hans fjälla. Ja. Sen fick vi ut av våra förra grannar då, Britt-Marie och Saga. Mm. Så fick vi den där fina bilden. Eller ramen. Ramen där. Ja. Vi ska sätta in lite fina bilder på Zelda i. Mm. Tokpelle, han tokar sig här bak kan jag säga. Han har sockerkick, ja, deluxe. Han äter dagen. massa kakor och grejer idag. Och den där är ifrån... Ja. Var är den ifrån? Men det finns med mig... Ja, det finns med i det gamla materialet. Jag kommer inte ihåg vem vi fick den av nu helt plötsligt. En fin klänning i alla fall. Ja. Med lite blommor på. Barbro Kent. Så var det. Barbro Kent fick vi den utav. Det är inte lätt att komma ihåg. Nej. Nej, precis. Där fick vi ett par strumpor. Och det fick vi utav gammelfarmor och gammelfarfar. Mm. Alltså min mormor och morfar. Nu har jag fått lärt mig. Nu har jag fått lärt mig hur det där funkar för att jag fattar inte någonting. Ja, så vi fick en fin liten dress. På byxor. I lila. Ja. Ja. Så. Ja.
Varför får barnen med honom nu? Och där drog han. Ja, men den är i köket. Så att vi ska bara hämta sista grejen där ute i köket nu då. Ja. Som vi fick ut av Jossan och Jimmy och Theo. Och det är den här lilla muggen. Med sällaport. Och så står det lite text här bak. Precis. Dagen hon är född, namn och vikt och längd och sånt. Ja. Den var jättefin. Det var det. Ja. Han har lite sockerkick den där grabben just nu, men ska ta och stoppa han i badet nu så att. Vincent, ska vi gå och bada? Ja. Hopp. Och bada! Hopp eller hopp. Ja. Men jag tar väl och, jag tar och avslutar den här vloggen här nu, ja. Han har sån sockerkick. Men jag tar och avslutar den här vloggen här nu i alla fall och går och stoppar barn i badet. Så, går ni inte bort och lämna tumme upp. En snäll liten kommentar. Lämna gärna prenumeration på våran kanal också. Och var rädda om varandra där ute, så ses vi i nästa vlogg. Ha det bra! Hej då!